ibland är lite kameraskygg. Men nu har vi gjort hälften av dagsverket, för vår arbetsvecka startar redan på lördagen. Med att kalla in lite starka armar och hjälpa mig att bära lastpallarna. Nu är vi halvvägs, så har vi det skruttigaste kvar ser det ut som. Och nu måste vi ha lite vattenpaus. Vi ser det trevligare ut när den där skräphögen är borta? Och sen med en ordentlig byggnad, då kan man gömma saker liksom bakom byggnaden som inte syns från sidorna. Det blir jättetrevligt. Hade du klocka? Vad är den? 20:12. Det har tagit 1 timme 10 minuter ungefär. Jag trodde vi skulle hålla på en hel dag. Mission completed. Och jag får säga stort tack till min älskade Filip. Och mina barn som har hjälpt till. Och Göran som också har hjälpt till. Då är det den riktiga starten på veckan, måndag. Men jag har ju redan hunnit att vara här en hel del sen vi sågs i förra videon. Lördags var jag och min man här och flyttade lastpallar. Söndag hit och vattna och skörda tulpaner. Och det gjorde jag ju också på lördagen, det växer så jädra fort nu. Och inom bara några dagar så kommer alla våra tulpaner här i det kalla växthuset att vara färdigskördade. Och då har vi en bädd också på friland som kommer ge skörd. Plus alla mina tulpaner hemma vid på skillnadens. Och idag ska jag sätta fart nu i några timmar med att fräsa på friland med jordfräsen. Och sätta ner blåklint i första hand och sen får vi se om det blir några fler växter också. Vi har ju många saker som vi har sått under vintern och som har övervintrat här i det kalla växthuset. Jag vet inte om du kommer ihåg det, men hela den här bänken var ju full med matrikaria, luktärtor, riddarsporrar och lite allt möjligt som jag sådde förra sommaren. Och de växterna, de som har överlevt, för det i sanningens namn är inte alla som har klarat den här behandlingen. Men det ska ut på friland också då. För att ge en tidig skörd förhoppningsvis till midsommar. Men innan jag gör något annat så måste jag öppna i taket här i det här växthuset också. För så fort solen ligger på så blir det varmt här inne. Även om det fortfarande är frost ute. Det är 25 april idag och det är kallt varenda natt. Och så kommer vårtricket nu. Så fort man passerar en låda som har gjort sitt och man är på väg åt rätt håll, då tar man med sig den lådan och går iväg. Man har liksom alltid någonting i händerna. Ett bananskal duger inte. Det är ganska många som frågar om vattning och hur vi löser det. Och när man har så här stora ytor så är det ju inte helt enkelt att vattna. Och det funkar absolut inte som det gör hemma i en hemträdgård där man ofta vattnar liksom efter man har planterat och håller fuktigt och så. Så den här planteringen gjorde jag i förra veckan. Det har inte regnat, eller har det regnat lite grann sen dess, så jag kommer faktiskt inte ihåg, men jorden är ju ganska torr. Men det man gör då är att man vattnar alla plantorna riktigt, riktigt ordentligt. Plaskblöta ska de vara innan man planterar dem. Och då behöver man sedan inte underhålla dem lika flitigt när de väl är nere i jorden. Så
Om det har funkat för Anna-Stina i 30 år så kommer det funka för mig också. Så att jag bara ser och lär. Och det här är ju många saker man tänker liksom i den här skalan. Hallå, det är ju inte relaterbart överhuvudtaget. Jag kan inte titta på det här och tänka att jag får med mig någonting till min egen trädgård. Men det är jätteintressant det här tycker jag. Att det är så många saker i den här skalan som är möjliga att praktisera hemma vid. En sån här sak, när vi nu många av oss odlar och har liksom väldigt begränsad tillgång till vatten. Att vattna plantorna innan man sätter ut dem, det är ju pissenkelt. Det kan ju vem som helst göra. Så tänk på det. Det här är ett redskap som Anna-Stinas pappa Holger har byggt och det var han som startade odlingen här på gården. Och med den här stora krattan så märks då raderna upp. Så att man drar upp rader i jorden. Så när vi ska plantera så fräser vi precis det översta lagret. Jag kan prata mer om det, nyttan och onyttan av det. Men det är så vi gör i år. Så att man fräser jorden först för att luckra den. Det är inte i första hand för att liksom bli av med ogräs utan det är för att luckra jorden. Därmed så blir det också mindre ogräs men det är för att det ska bli lätt att plantera. Och med det här redskapet då så finns det finns fem piggar på. Och jag sätter den första piggen där föregående rad slutar. Eller börjar, beroende på hur man ser det. Sen ska det vara två piggar emellan till nästa bädd så att säga. Så att jag ska sätta upp snören så det blir rakt och så jag vet vad jag ska fräsa. Det i korta drag vad jag ska göra. Nu har vi ju den stadiga sargen att fästa in det i, så att det kommer funka alldeles utmärkt. Utmärkt. Det vi står och pratar om nu är växthuset. Och det här är ju Daniel. Kom Daniel, från jordnära. Hej. Och vi har ju samarbetat många gånger nu med växthusbyggen och olika projekt och sådär. Och nu är det ett stort tunnelväxthus. Nej, ett mellanväxthus, eller ja, vad säger man? Det kan man säga. Som vi sätter upp här på handelsträdgården också. Och ni ska få följa bygget här under dagen. När skulle regnet sluta, sa vi? Enligt prognosen klockan 2. Enligt prognosen klockan 2. Men nu. Nu helst, nej. Ja. Men så det blir lite bygge i regn. Och jag tänker inte själv vara involverad, för det är bäst så. Utan jag överlåter det till Daniel och kollega Henrik. Henrik, precis. Så ni får väl bara följa med och kika. Själv håller jag på att bli fotograferad. Så det är därför jag ser så piffig ut idag. Ja, går det enligt planen då? Absolut, det går superbra. Det här kommer bli ett fantastiskt bygge. Nu har vi satt sargen och då ska vi förankra den i jorden. Så att den inte kan komma någonstans sen också. Efter det så sätter vi in väggrören. Och linjerar dem så att de blir på bra linjer. Sen blir det på med bågar och lite mellanslag och sådär. Och så
Kan du förklara för oss bara, varför sätter vi en sarg här? Så ser ju inte mitt tunnelväxthus ut hemma. Ja, men precis. Vi har ju lite olika typer av jordförankring. Och enligt din beskrivning av den här platsen så var det väldigt osäkert huruvida vi kunde få ner jordankare precis där bågarna står. Mm. Kanske är stora stenbumlingar i vägen, kanske någon gjuten gammal grund till och med. Mm. Väldigt oklart vad som finns här under. Och då är ju sargen ett bra alternativ, för då kan man sätta jordankare där det funkar. Mm. Funkar det inte på ena stället, ja, då flyttar man en halv meter och så funkar det på det stället. Just det. Medan på de andra, när man bygger med vanliga jordankare på växthuset, då behöver jordankaret sitta precis där bågen går ner i marken. Och då behöver man ju vara säker på att det går någorlunda att knacka ner där. Det vågar de inte riskera att vi inte fick ner dem. Så och sen så ser det ju, ja, det ser trevligt ut med sargen också. Det blir väldigt snyggt. Ja. Så det här växthuset blir ju 9 meter långt, 5 meter brett. Det är samma modell, va, som jag har hemma. Ja, exakt samma. Men med den skillnaden att vi sätter skjutdörrar istället. I båda ändarna. Ja, i bägge ändarna. Yes. Och en taklucka också. Det här växthuset står på en plats där det inte är jättemycket sol, för vi har skydd av skogen. Så att jag avgjorde att vi behövde en taklucka. Och sen just med skjutdörrarna då, att vi kan få upp så att det blir luftgenomströmning. Det gör väldigt stor skillnad. Och det brukar jag rekommendera folk när de frågar mig vad ska man tänka på med växthuset. Just att sätta att det finns 2 öppningsbara dörrar eller möjligheter i varje ände. Mm. För det gör ju så stor skillnad att luften bara kan passera genom. Ja, men det gör det. Absolut. Huset. Voilà! Och Daniel har jobbat färdigt. Ja, härligt. Nu går vi in i växthuset så vi får se och kan visa hur det ser ut. Jag kom ju från ett möte idag och så, ja, det var ju så lyxigt, så kom man hit och ser hela växthuset färdigt. Det har gått superbra att bygga. På den här platsen så upptäckte vi under bygget att det lutade väldigt mycket. Det var nästan en meters höjdskillnad från första gaven till sista gaven. Så vi har ju valt att bygga det här i lutning, hela växthuset. Med första gaven högre än sista gaven. Så den här gaven är högre och sen så är den gaven lägre. Mm. Hur var det då? Nej, men det funkade alldeles utmärkt. Det är en ganska vanlig fråga om växthusen och just tunnelväxthusen. Om man kan sätta dem i lutning. Ja, men precis. Och det går alldeles utmärkt att ha lutning på det sättet då. Skulle det luta på andra hållet från långsida till långsida, då får man sänka den sidan som står högt i backen och den sidan som står lågt i backen får man försöka höja lite grann. Men man kan ju inte komma hur högt som helst vad gäller sargen eller jordankarna. Så framförallt sänka på den andra sidan. Och så har vi gjort hemma hos dig på ditt andra tunnelväxthus som du har hemma. Precis. Det här tunnelväxthuset är ju faktiskt precis lika stort som det som jag har hemma. Men just nu så är ju detta tunnelväxthuset tomt, så att man upplever ju det som väldigt, väldigt stort. Ja, rymden blir lite annorlunda när det är tomt. Verkligen. Ditt företag tillverkar tunnelväxthus. Ja. Och ni säljer Olins produkter och såna här saker också. Men vad får man när man köper ett tunnelväxthus från just er? Alltså själva produkten och materialval och såna här saker. Ja, men vi har ju designat våra tunnelväxthus själva. Så det är helt och hållet vår egen design på dem. Och jag har ju designat dem väldigt mycket utifrån att skapa en odlingsyta som är så bra för odling som möjligt. Så till exempel så får man ett växthus med väldigt hög sida. Som här. Jag är 179 cm lång.
och får ju plats hela vägen ut på sidan här. Och det innebär ju att höga planter kan man odla hela vägen och man kan utnyttja hela ytan på tunnelväxthuset. Sen så får man en rejäl stålkonstruktion tillverkad i Sverige. De runda rören här gör vi i Bergkvara och de fyrkantiga rören tillverkas i Skillingaryd åt oss. Och sen så varmgalvaniseras de antingen i Eskilstuna eller i Degerfors. Så det är en helt svensk tillverkad konstruktion efter våran design då. Och det här måste ju vara någonting som era kunder uppskattar stort också. Den omsorgen liksom om materialval och att det är närproducerat så gott det går också här. Ja, men jag hoppas det i alla fall att det kan vara en anledning till att välja oss framför en annan tillverkare som har sin tillverkning utomlands eller någon annanstans. Vad jag vet så är det inte så jättemånga tillverkare på växthus som gör dem i Sverige så mycket som vi gör. Vad tänker du nu om den här ytan som vi står i nu när växthuset är färdig? Vad ser du för möjligheter? Nu vet jag ju lite hur du har tänkt att planera, men om man tänker sig odling här inne så skulle man ju också kunna tänka sig odla direkt i jorden. Så att det finns ju, du gillar ju det väldigt mycket att odla direkt i jorden. Jag själv odlar väldigt mycket krukor eftersom jag, precis som på den här platsen, så har jag väldigt mycket träd runt om mitt växthus som gärna letar sig in i mina odlingsbäddar. Så då har jag valt att täcka med markduk och ha flis och sen mycket krukor in i tunnelväxthuset. Men hur är planen här? Hur ska du använda det? Det vi har behov för är ju att sätta upp plantor som folk kan gå och kika på och plocka med sig av. Alltså när vi behöver exponera plantor till försäljning. Så att min idé, och som du och jag också har bollat lite grann, är ju att bygga dels bänkar i långsidorna så att folk kommer in genom de här rymliga skjutdörrarna. Kommer man in och sen så går man liksom varvet runt. Titta. Så långa bänkar, långsidorna och sen en rejäl bänk i mitten så att man kan gå varvet runt då. Och att vi ska kunna lyfta hit kanske grönsaksplantor så att man vet att vill man ha grönsaker när man kommer hit, inte grönsaker som man äter utan grönsaker i plantform, så går man hit och hittar de här då. Men risken är ju att man kanske vill odla lite också. Det är ju hemskt roligt för att Anna-Stina som driver gården, eller som jag arrenderar av, hon har ju liksom ingen riktig växthusodling. Därför att hon har ju odlat så mycket plantor till försäljning i sina växthus. Så på den här platsen är det jättekul om vi kan ha ett gäng melonplantor. Och det kanske, alltså att man kan odla också någonting som vi kan äta och njuta av. I just den här platsen som numera är tom men som snart fylls. Just det, en vindruva i tarn kanske, ja. Som kan täcka in och ge lite skugga också. Persika. Du vet. Persika, så alla sådana där saker som man tycker är goda. Men jag är jättenöjd med detta. Och jag tycker det ska bli kul. Nu har jag ju odlat i tunnelväxthus i olika former hemma vid. Men här ska jag få lära mig något annat. Så det blir ytterligare liksom en del i en resa på något sätt, en odlingsresa som jag är i. Så det ska bli jättekul. Jag får bjuda in dig snart igen så får du se hur det ser ut när det är färdigt. Det vore jättekul. Och sen har vi också diskuterat men ännu inte kommit fram till exakt när. Men att du kommer tillbaka och kanske har med dig lite bevattningsprylar. Och också kan finnas med under en dag när vi har öppet och kan visa växthuset och prata om de olika delarna och ge lite tips och råd. Vi vet ju att det är många som undrar. Så är det. Nu kom min granne Nalle och jag insåg att jag skulle göra 3 buketter till honom. Så att nu säger vi tack för idag. För allt. Och så ses vi snart igen helt enkelt. Tulpaner som vi driver inomhus i växthuset, de kan odlas utomhus på friland.
Men de sorter som kallas för trädgårdstulpaner kan inte alltid drivas i växthus. De kan bli rangliga och sladdriga. De har liksom ett växtsätt som passar bäst för friland. Så det kan man tänka på då, att man inte som konsument ska välja de som kallas för drivningstulpaner, utan andra tulpaner då, som kallas för trädgårdstulpaner. Men för vår del då, det omvända, att ha tulpaner kvar när vi har satt våra drivningstulpaner och sätta dem på friland, det går fint. Så de växer bra de. Och hemma har de börjat bli skördeklara också. Jag ska ta med mig GoPron, kameran alltså, någon gång, så ska ni få se hur det ser ut. Nu har jag med mig saxen, ska vi klippa upp en liten försändelse här. Det kommer ju leveranser hela tiden just nu. Och leta fram lite vaser, för nu är det kvällsmys som gäller. Här ska vi se. Glas 9,5, 36, 12, 15. Kanske är detta vad jag letar efter då. Till våra små buketter. Jättefina. Enkla. Det är långt, Anna. Alltså jäklar, när vi skördat alla våra daljor och grejer och vi ska exponera det i butiken, så ska vi ha enkla fina saker. Det här tror jag blir jättebra. Mm. Och sen små. Ja, titta vad söta. Nu kan vi ha liksom uppradade. Precis, jättefint. Och till och med sälja, så att ja, men ta med dig liksom vasen också. Ja visst. Lite. Nu är det ju då att jag behöver lite mer. Så här är det nu först av allt. Klockan är 7:30 och det är torsdag. De senaste 2 veckorna har ju varit väldigt intensiva. Vi allihopa har jobbat mycket, kan man säga. Och jag har också jobbat liksom flitigt flera veckor i sträck. Det har liksom inte varit så mycket vila. Och det har jag ju bunkrat för. Så att jag har gått om energi och så till det också. Men jag längtar också efter en alldeles vanlig sketen vecka. När det inte är någonting som avviker. Men nu känns det känns väldigt skönt nu, för att nu är det göttiga kvar på den här veckan. Och det är mitt kvällspass. När jag stänger in mig här alldeles själv. Och jag har blommor och grejer så att jag ska liksom få pyssla, skapa lite. Och bara varva ner och bädda inför morgondagen. Dessvärre så har det varit så mycket på tapeten idag då, när växthusbygget har avslutats. Och Anna-Stina har haft mycket binderier. Agnes har fokuserat på att plantera om. Så att den här delen är ju nu, den ser ut så här. Och det är ju jord överallt och det är pappkassar och helt oiordningställt. Då brukar jag tänka så här att nu får man göra det man hinner. Sen får man gå hem och så får man känna sig nöjd med att man har hunnit en massor. Och sen tar man resten en annan dag. Och den dagen kommer ju imorgon. Så att, ja. Men nu ska jag inte prata bort den här kvällen, utan nu ska jag fokusera på lite buketter. Det är ganska knivigt just nu, för att utomhus finns inte så mycket grönt här i Småland än. Det är ju jättekallt på nätterna. Så när man skulle vilja ha massor av grönt i sina buketter och små kvistar och hallonskott och allt vad nu är för någonting. Det finns inte. Och vi har fått många frågor om den här växten. Folk undrar, vad är det ni har här? Och det här är en, kallas för en rumssparris. Så det är en inomhusväxt. Vad måste vi se här? Den har rotat sig. Titta! Men den är svartig. Ja, men det var väl bra. Vill du ha dem? Ja, de ska vi ha. Ja, titta. Du har bara satt ner dem. Liksom. Jag tryckte bara ner dem i den krukan. Det var gammal jord. Ja. Och så har de tagit sig. Annars tänkte man att de skulle vara för stora. Liksom, för att, nej, ju större de är, ju bättre. Det är därför Göran hade sparat riktigt stora. Ja, ju lättare är det. Det hade jag inte en aning om. Nej, men det är ju tack på den lilla. Ja, visst. Men det blev bra. Ja, men jag vet inte om det blir tasig sen. Men den svarta framförallt är ju rolig om vi kan. Jag satte ju en sån här svart som vi hade i en bukett i vintras. Ja.
Den satte jag i vatten hemma och den har rötter också. Det har det. Ja. I början på året, alltså i januari, då var det ju extremt liksom hett med tulpanerna och alla kastade sig över tulpanerna och sa, de vill vi ha. Och då sålde vi tulpaner i buntar, 10 stycken. Och så gjorde vi det i januari och februari och i mars. Men sen fram i april så liksom hände någonting och då verkade folk inte alls så intresserade av att köpa tulpaner längre. Så det avtog markant kan man säga. Och det blev jag lite orolig och tänkte att det här var ju inte alls bra. För att tulpansäsongen är ju ganska lång i Sverige. Och framförallt är det en av väldigt få närodlade blommor till snitt som finns i Sverige. Så det, där vill man ju liksom ha ut så mycket som möjligt av den säsongen. Och här på gården odlas tulpaner. Titta vad läckert. Under hela vintern och våren. Så att först här i växthuset och driva tulpanerna. Och nu kommer de på friland. Och då har vi en månad kvar. Hela maj. Med tulpaner. Så nu har jag gått och grunnat på det här. Att okej, nu vill folk inte köpa tulpaner i bunt. Nu är det passé. Det finns att köpa överallt. Och har funnits överallt under en ganska lång tid. Nu måste vi göra något annat. Så inför morgondagen hade jag bara tänkt att göra ett fåtal tulpanbuntar. Alldeles vanliga. Och sen istället då göra buketter. Inte stora utan lite mindre buketter. Och sen visa på hur man kan sätta ihop dem om man vill ha någonting som är stort och lite mer pråligt. Och i helgen har vi ju Valborg framför oss. Så jag hoppas att folk ska vara lite mer på hugget just när det gäller buketterna. Så får vi se hur det funkar. Och vi testar oss fram. Det här är en kul sak. Som Anna-Stina och jag såg första gången förra året. När vi var och hälsade på Hultsröds trädgårdar i södra Sverige. Och det är en blomma som heter vaxblomma. Och den var så vacker. Och vi lite grann föll för den här både Anna-Stina och jag. Och fick med oss en skälk hem och testade. Väldigt, väldigt fin. Så att i år gjorde vi en jättetidig sådd för att se hur den beter sig. Och det är den krukan som står här. Den dricker hutlöst mycket. Den är riktigt, riktigt supertörstig. Och vi har sått ganska mycket till våra egna odlingar. Så det ska bli kul att testa den. Jag tar en skälk av den. All sin enkelhet. Olika narcisser som är olika utslagna, tulpaner, kaprifol, sparris och en svarta vinbär. Idag gör jag lite mindre buketter. Men slänger med ett tips. Och det är att det är ganska enkelt att sätta ihop buketter. Så att om man har gjort 3 stycken till exempel, eller 4 som är hyfsat små, så kan man enkelt sen sätta ihop dem med den här spiraltekniken och få en mycket större bukett. Vilket är väldigt, det ser supersnyggt ut. Jag kan visa en som jag har gjort alldeles strax. Jag ska bara sätta i lite fler blomster. Och nu när jag har med både narcisser och tulpaner i buketten, så är jag noga med att här nere att jag sätter skälkarna så att jag inte behöver knipsa narcisserna ytterligare en gång. Jag kan gärna knipsa lite på tulpanerna men inte på själva narcisserna. Och det är för att de släpper ut det här slimet. Och om det blir mycket slime så är risken stor att övriga grejer förgiftas. Och det vill vi ju inte. Anna-Stina har gjort ett test
nu när vi har testat liksom olika sätt att förbereda både tulpaner och narcisser inför att sitta i en bukett då. Och bland annat så har vi provat att sätta narcisser och tulpaner tillsammans i bukett helt utan att låta skälkarna dra någonting innan. Och vi har satt ihop, alltså grejen är så här. Men det har vi pratat om innan väl. Narcisserna innehåller, eller påskliljor, pingstliljor innehåller ett slime. Om det slimet rinner ut i vattnet där det samtidigt står andra växter, tulpaner eller vissa andra blommor, så är risken stor att de andra blommorna kommer att ta upp det här slimet och då mår de inte bra. Och för att se vad som egentligen gäller så satte då Anna-Stina raskt ihop två skälkar, en av varje sort, helt utan någon förberedelse. Och där såg vi att bladverket och senare blomman vissnade snabbare på tulpanen när man satte ihop dem helt utan att göra någonting alls. Det bästa var att låta både tulpaner och narcisser dra för sig i varsin bytta. Sen kunde man sätta ihop dem och då höll sig tulpanerna framförallt och fräscha mycket längre. Här är en riktigt fin bukett. Och det här är faktiskt bara tre stycken såna här ish som är satta tillsammans. Och då blir den större och ser maffigare ut helt enkelt. Men det är bara tre stycken såna här lite mindre buketter som är liksom ihopbundna. Det är fredag och en helt fantastisk morgon. Anna-Stina och Göran har precis pipt iväg på något. Och jag startar dagen. Bär får upp flåset lite. Man behöver inget gym när man driver en handelsträdgård. Anna-Stina påminner mig om att vilken tur vi har haft med vädret alla fredagar när det har varit öppet. Och det har hon helt rätt i. Ja, det är så fint. Och så ser det så här vackert ut. Idag så börjar jag med att plocka fram våra luktärtor. Och det är lite så här, jag har inte tänkt på det själv när jag har varit kanske på andra handelsträdgårdar och så. Men på vår handelsträdgård så finns ju inte alla saker hela tiden. Det är inte som att gå till en stor alltså växtkedja. Och så finns det purjolök varenda gång eller så. För att man köper in det från en odlare som tillhandahåller till butiken. Men det blir lite att när vi odlar själva så kan vi sälja det som för tillfället råkar vara färdigt. Och sen sår vi ju successivt. Ta luktärtor som ett exempel. Det sår vi ju kanske hela maj, en bit in i juni också. Så det finns alltid plantor, men inte alla sorter. I övrigt hoppas vi att folk förstår att man får gå och plocka liksom lite överallt här omkring. Det är ju inte så tydligt, men ni som ser det här och tänker att ni ska planera in ett besök senare, hoppas jag att ni förstår det. Eller åtminstone att ni har sett detta. Kan man ju fråga om man är osäker också. Det går ju alltid bra. Sen ska jag prismärka grejer. Och det är så att nu när växterna har kommit upp en bit och vi har skött om dem under längre tid, planterat om dem, gödslat och vattnat och allting som man gör när man ska sköta växter, så tycker vi också att det är rimligt att priset höjs lite grann. Så att från början kanske en pytteliten planta kostade 25 kronor när den var ganska ny. Kan man som kund liksom plocka hem den och sen får man sköta om den själv. Men i takt med att vi gör det jobbet åt kunden så höjs också priset något. Så nu har vi jättestora fina plantor av padrones och vi har paprika, kronärtskocka och sånt där som ska justeras. Och inte minst våra utplanteringsväxter. Som hela det här bordet nästan har kostat 35 kronor när de var väldigt, väldigt små och precis nyplanterade. Men nu är det dags att
och höja. Så att efter att jag har burit de här grejerna så ska jag gå ett långt varv blir det ju då. Och helt enkelt skriva nya små lappar och sätta överallt. Den här etikettmaskinen som vi har beställt, den var ju inte så... Det var inte så enkelt som vi kanske hade önskat, utan det har krävt väldigt mycket jobb. Så nu har det snart passerat 4 månader utan etikettmaskin och vi hoppas innerligt att nästa år inte blir lika knasig när det gäller just det. Det är alldeles tyst i lokalen. Klockan närmar sig 6:30 fredag kväll. Och fastän det har varit vår absolut lugnaste fredag under det här året så har jag ändå inte haft tid att filma någonting och sådär. Och det är för att det har varit så lugnt så att vi har liksom hållit på att odla istället. Jag har tagit sticklingar av krysantemum och jätteverbena som flera har frågat efter idag. Och jag har också passat på att så lite nya grejer. Så när folk köper saker så måste vi ju hela tiden odla mer. Så att det fylls upp och så vi nyttjar vår plats. Och bäddar för kommande publik... Nej, vad säger man? Kundtillströmningar. I sanningens namn så har det varit jättedåligt med folk här idag. Vi har älskat alla som har kommit. Alltså verkligen uppskattar alla som dundrar in. Och kunder som kommer hit är jätteglada och handlar precis så som vi önskar. Och det är liksom toppen. Men idag som är fredag innan valborgsmässoafton så har det i ärlighetens namn då inte varit så mycket folk här. Så vi har haft totalt 53 köp. Snittbeloppet som folk har köpt för är lite högre än vanligt och det är ju kul. Vi har sålt flera stycken soilblockers. Jätteroligt. I första hand de här småttisarna. Jag har sålt flera såna här keramik... blomhållare. I början på året så var det wow, vi vill ha närodlade tulpaner, snittblommor. Men de senaste gångerna nu så ser vi folk köper ju mer och mer växter. Men de köper färre och färre snittblommor. Och det är ju en trend som är lite oroväckande kan man säga med tanke på att vi har den här stora åken här ute. Här ryms det ju 100 bäddar och vi har 40 bäddar ish på framsidan minst. Och de fylls ju med snittblommor på sommaren till buketter. Så att nu måste jag ju liksom tänka till då. Om det är så att folk kommer hit och inte är intresserade av att köpa buketter. Då, vad ska vi göra då? Så att lite sådana saker måste jag fundera på. Och jag tror att hade verksamheten varit mindre och kostat mindre att sköta, att ta hand om, att driva. Så hade det ju inte varit någonting att fundera över egentligen. Men snittblommorna är en del av gårdens absoluta huvudgren. Och som också tar ganska mycket tid och så. Så det behöver jag tänka på. Samtidigt som det då är oerhört glädjande att folk köper plantor. Men det är någonting som jag ska klura på. Nu ska jag packa ihop. Jag är ju själv här och avslutar idag. För mina kollegor är på annat håll. Med rätta. Så jag tackar för den här händelserika veckan som har inneburit tunnelväxthus. Och sen har vi ju nästa vecka ett dass på ingång. En så kallad kundtoalett. Och det har inte ni hunnit se idag, men Fredrik, snickan, har varit här också. Och grävt och grejat för att få utedasset på plats nästa vecka. Så det får vi följa. Nu önskar jag er en god helg. Tack för att ni följer och kommenterar och gillar det som vi gör och skickar uppskattning på alla möjliga olika sätt. Det gillar vi. Vi ses snart. Hej då!